Välkomna till ännu ett avsnitt av Kosmologipodden, vår podcast för samtal runt olika frågor utifrån den danske författaren Martinus världsbild. Och idag kan vi tala om att Kosmologipodden är på resande fot igen. Vi sitter för det oerhört vackert belägna Martinus Center Ekerö på Ekerö utanför Stockholm. Jag heter Pernilla Rosell, sitter här tillsammans med Lars Palerius och vi är väldigt glada att få träffa Anne Kulper och Rune Östensson igen. Ni har varit med tidigare och behöver inte någon presentation för Martinos intresserade människor, men varmt välkomna tillbaka till vår podcast. Ja, Tusen tack. tack. Vi är väldigt glada åt att ni ville vara med igen. Och ämnet för dagen är någonting som ni själva har föreslagit, kan man säga. Vi ska nämligen skapa ett avsnitt som vi vill kalla för kosmologi i fickformat. Man kan säga att vi tar upp lite grundläggande frågor, existentiella frågor som vi människor ställer oss och där vi ju då själva tycker att vi får väldigt fina och uttömmande svar i Martinus analyser. Och sen är det också så att vi redan nu tänker att vi kommer inte att hinna behandla hela Martinus världsbild naturligtvis på ett enda poddavsnitt, så vi planerar att det här kommer att bli en liten serie kosmologi i fickformat, på några avsnitt under 2017. Så vi börjar idag och samtalar om dessa och så räknar vi med att vi kommer tillbaka och fortsätter och Ann och Rune får berätta mer om det vi inte hinner med idag. Så har vi tänkt, eller hur? Och då, de stora livsfrågorna nämnde vi. Och då kan man säga att det är väl frågor som människor säkert har ställt sig alla tider, så länge som vi har fått förmågan att kunna reflektera över vår existens och vad som händer med oss. Var kommer vi ifrån? Och Vart är vi på väg? Och vad är meningen med livet? Och vad är liv, egentligen? Frågorna kan låta enkla, men det är ju inte så lätt att finna svar på detta. Så vi börjar med att fråga dig, Rune, den här frågan, vad är liv? Vad skulle vi kunna ge för svar på den utifrån Martinus analyser? Ja, enligt Martinus analyser så skulle man kunna säga, hur konstigt det än låter, att egentligen så finns det bara liv i hela världsalltet. Allt är levande på olika nivåer skulle man kunna säga. Vi vet naturligtvis att växter är levande, djur är levande, men Martinus han utvecklar ju detta med liv, han säger att ja men allt nere i mikrokosmos, organ, men ni måste fortsätta hela vägen ner i mikrokosmos. Alla partiklar och atomer är också levande solsystem i mikrokosmos. Och samma sak uppåt, jordklotet, solsystemet, alla stjärnor. Ja, allt är bara liv inuti liv. Så ni ser där att det är en helt annan definition. Han brukar faktiskt säga att rörelsen är faktiskt på sätt och vis den viktigaste indikatorn på att det finns en rörare. Att det är verkligen ett livstecken. Och det har man ju mycket mera andra definitioner inom naturvetenskapen. Till exempel säger man att den minsta levande enheten det är cellen. Allting under cellen det är liksom mera döda molekyler och atomer. Och på samma sätt också uppåt i makrokosmos så pratar man i och för sig om att stjärnor föds och dör. Men man menar väl inte riktigt ändå att de är, har ett medvetande och har ett jag som vi tänker att liv är. Så Martinus syn verkligen att livet är det som verkligen genomtränger hela universum, hela världsalltet. Det är någonting som finns där för evigt. Och då kan man ju då tänka det här, var kommer vi ifrån och vart är vi på väg? Enligt den här definitionen så är ju livet själv inte någonting som någonsin har uppstått. Man tänker på gamla testamentet som vi, eller I Bibeln, som vi kanske en del har vuxit upp med som barn, så står det ju liksom Gud skapade. Och Så tänker man där började, och någon dag slutade också. Så är vi liksom lite vana att tänka, som en linje. Det har man inte varit i alla religioner, men, men just i, i våra västerländska. religioner. Men där ger ju Martinus då en helt annan bild. Ja, ja, precis. Man skulle på ett sätt och vis kunna säga att eftersom skapelsen har pågått hela tiden så skulle man egentligen kunna säga att Gud är den stora omskaparen eftersom det har alltid funnits energi och skapelse. Det skulle också faktiskt naturvetenskapen kunna hålla med om. Termodynamikens första huvudsats den säger så här energi kan inte nyskapas, energi har alltid funnits, kan bara omvandlas. Översätt det till universum och världsalltet. Kan verkligen universum uppstå ur ingenting? Nej, säger Martinus, universum eller världsalltet har alltid funnits. Och även om man har en teori om att vårt universum startade för 13,8 miljarder år sedan med en Big Bang, så har de inte svarat på frågan vad var det som exploderade eftersom all energi enligt energilagen alltid har funnits. Och där tycker jag då stämmer det bättre med Martinus. Energin, livet har alltid funnits, det är bara frågan om en omvandling hela tiden. Nu pratade Rune jätteintressant att höra, om en, en rörelseocean. En kolossal förändringsprocess i princip överallt i hela universum. Då. Men Anna, är livet samma som rörelse? Är det det som är livet? Martinus brukar ju säga att tecken på liv är rörelse. Men om man går riktigt långt in i vad är det som är evigt så är det det som, är, som vi kallar för jaget, det är ju det han säger är det eviga, det som ständigt kommer att finnas där och som alltid har funnits där. Jaget, det innersta, den innersta kärnan i varje levande väsen, det är det eviga. Och det är också svårt tror jag för många av oss att föreställa sig att, att jaget en gång har börjat, var har i så fall har det kommit ifrån och vart, vart skulle det där jaget, den där innersta, kärnan som kanske inte är helt lätt att få tag i. Vi är så vana att tänka att vi är våran kropp och våra tankar och våra föreställningar. Och det är vi ju delvis, men innerst inne så är ju jaget en, en evig stillhet, en evig upplevare och skapare, skulle man kunna säga. och det, sk det skapar ju jaget och upplever med hjälp av sin förmåga att skapa och uppleva och med hjälp av hela den här rörelseoceanen som Martinus beskriver. Och den är ju i ständig förändring. Men den som upplever och skapar livet längst in, det är ju jaget som är ständigt Levande, så att säga. Det levande. Ibland brukar han kalla allt det andra för det som inte är levande. Det riktigt levande är just det här innersta. Martinus beskriver ju också väldigt tydligt genom sitt verk att det krävs en absolut stillhet för att kunna uppleva rörelse. Och det är väl det som du beskriver ja, här. Precis, det Finns Martinus? det någonting inom oss själva, tänker du, som gör att man kan få en förnimmelse av den här punkten? Eller hur man nu ska... Den. För tankar är väl också en form av rörelse. Mm. Och där är jaget inte i tankarna. I Följaktligen så måste jaget finnas innan tankarna eller bortom tankarna. Mm. Vad tror du om det? Jo, men det här som man brukar kalla bara ett, ett varande, att man bara är och Martinus beskriver ju också som det enda man kan säga om jaget är att det är något som är. Allt det andra skapar vi ju utifrån jaget med hjälp av de här förmågorna och med hjälp av materien som vi ju använder både den fysiska materien för våra fysiska kroppar men också det som han kallar den andliga materien som ju är våra tankar, våra föreställningar, våra känslor. Hela den sidan som vi ju så lätt förknippar oss med om man ser det i ett mindre perspektiv så är ju det också livet för oss, det som vi upplever dagligen eller i ett liv. Men om man ser på det kosmiskt så har vi ju en evig livsupplevelse. Vi har haft en, en evig och kommer att ha en evig. Det är ju svårt för oss att riktigt ta till oss det, för där behöver man nog just den kosmiska klarsynen som Martinus har, att se evigheten. Men vi kan ju rent intelligensmässigt förstå att det måste vara evigt. Jag tänker också ibland att om man verkligen känner efter så tycker jag ändå att man känner att man har någon slags mittpunktsförnimmelse på sätt och vis ändå. Man känner ändå när man sitter och mediterar eller verkligen känner efter att det finns något som observerar och kan titta på känslorna och som kan titta på tankarna också lite grann så där utanför. Och det är vid de tidpunkterna också som man känner att ja, jag är som mittpunkten av universum. Man känner på något sätt den stilla punkten inom sig. Även om det inte är så medvetet ännu så kan man väl säga att man anar den där stilla punkten som kan titta på rörelserna, kan titta på tankarna. Ja, tänker jag. Jag tänkte att vi här också... Eftersom det är en liten så att säga, grundgenomgång av kosmologi i fickformat så har Martinus har ju gett oss inte bara då ett väldigt omfångsrikt verk i skrift. Han har ju också ritat sina fantastiska symboler för att på något sätt underlätta för oss att förstå de här som du var inne på, Anna, de här insikterna som man egentligen behöver andra förmågor, som han hade och som inte vi hade och som han ville hjälpa oss med att förstå, till exempel då också med symbolerna. Och då tänker jag på att han har förklarat hur det levande väsendet, så att säga, är beskaffat i en treenig Han har ju beskrivit det i flera symboler, men till exempel i symbol 6. Så man kanske kunde förklara lite hur han har ju satt ord på det här. Skulle du, Rune, kunna ge en kort sammanfattning av det? – Ja, just det. Han kallade ju också för en treenig princip och det känner man ju igen också från andra, från, från kristendomen också, som treenigheten också. Men Martinus, han visar också att egentligen är det tre an analyser eller tre vinklar av det levande väsendet och precis som Anne sa, så det som verkligen är längst inne och som är skaparen eller om skaparen och upplevaren av alltsammans, det måste helt enkelt vara jaget och det är också samma sak som stillheten och hör och häpnad, samma som evigheten och oändligheten. Tänk, vi allesammans kan säga jag är evigheten, jag är oändligheten. Det är verkligen vår innersta stilla kärna. Det är det som är jaget i oss. Men jaget skulle vara totalt handikappad om den inte hade en möjlighet att kunna skapa och uppleva någonting. Och så säger Martinus att den har alltid en evig förmåga, ett evigt begär efter livet. Han kallar det för urbegäret som förbinder oss med den här skapare och upplevelseförmågan. Det kallar han också för övermedvetandet eller X2 medan jaget och skaparen är X1. Och som ett evigt resultat av vår förmåga att skapa så har vi i all oändlighet skapat oss upplevelser, skapas oss kroppar och sinnesorgan för att kunna uppleva i den yttre världen, både den fysiska och den andliga världen. Det där är en fantastisk förmåga. Tänk på att jaget är stillheten och orörligheten, evigheten, enheten. Men enheten och stillheten kan inte uppleva sig själv. Det måste så att säga skapas en, en, en slags delning, eller att gudomen får titta på sig själv genom en slags mångfald och det är det som är X2 eller skapar och upplevelseförmågans princip, att enheten blir mångfald, alla levande väsen, ett oändligt antal levande väsen i världsalltet som då är så att säga spegelbilder utav Guds innersta väsen. Det är det enda sättet som Gud så att säga kan se sig själv. Och det är också samma sak in i oss själva, att vi måste ha denna förmåga, att stillheten på sätt och vis övergår i rörelse för att bli möjlig för upplevelse. Men här är vi också inne i det allra innersta livsmysteriet. Och det här har vi urbegärdet då som är en, en outsläcklig princip. Det finns ett evigt begär efter upplevelse. Som Dune så fint beskriver det här så så är ju jaget så att säga i ”tvunget” att skapa en kontrast till sin egen stillhetsnatur. Och då blir det ju rörelse i olika former. Och medvetandet, an är väl också att beteckna som rörelse då, och nånting som också måste förnyas. Har du några tankar kring, kring medvetande? Jo, då. Man har ju mycket tankar när man läser Martinus om det där. Och det som är det svåra, som ju är ett mysterium för de flesta av oss fortfarande, är ju det hur kan stillheten bli till rörelse? Och då brukar ju Martinus nämna just urbegäret, att det är liksom det eviga, längtan efter att uppleva och skapa. Och så beskriver han då en, den första utlösningen, den första begynnande utlösningen av principen energi, alltså rörelse, det är moderenergin, kallar han den. Och Det är också lite grann av ett mysterium för oss. Vad är det nu, rörelse eller är det inte? Rörelse? Är det liksom början till principen rörelse? Men ur moderenergin spaltas det upp då i det som Martinus kallar x i längst ner i den här symbolen med sex, som man nu har sett den någon gång. Och där delar han ju upp medvetandet, det som vi då använder för att uppleva livet, i sex olika avdelningar, sex energier, sex kraftkällor kallar han det, och sex andliga kroppar då nämnde han också, våra tankekroppar som vi använder för att uppleva. Och en av dem är den fysiska kroppen då som vi använder i den fysiska världen, men de andra behöver vi ju även här i den fysiska världen. Det kallar han då ofta för undermedvetandet till skillnad mot hur Freud och de psykoanalytikerna använder det, och övermedvetandet är just den här delen där moderenergin dominerar innan det har spaltats upp i flera olika kraftkällor, kraftenergier. Och där i medvetandet så finns det ju enormt mycket att forska på när man läser Martinus. Det är ju det som man sedan håller på med resten av livet, att försöka förstå hur vi hela tiden blir mer och mer medvetna också i vårt medvetande, hur man nu kan uttrycka det så. Ja, det är intressant, ju mer, han skriver ju också något som han betonar väldigt i takt med att den humana förmågan tilltar, så får vi också tillgång till ett större och utvidgat medvetande. Mm. Och på något sätt ser jag det som att där vi befinner oss nu så handlar det mångt och mycket om att vi ska växa in i i, i det gudomliga, helt enkelt. Så att säga. Mm. Vi, vi har ju en väg som, som vi har att vandra, som, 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 där vi ska, så att säga, på ett personligt plan möta det gudomliga. Alltså, Gud möter sig själv igen, hämtar hem sig själv, kan mm. man säga. på något sätt. Men Martinus pratar om kretslopp, Rynne. Skulle du kort kunna beskriva lite på, på kretslopp, vad kretslopp ja. innebär hos Martinus? Ja, men precis. Ja, men, vi känner ju till kretsloppsprincipen också i vår vardag. Och vad är egentligen definition utav kretslopp? Jo, det är faktiskt att det har en kulmination av ljus och kulmination av mörker. Vi känner till dygnets kretslopp. Vi har dagen som är ljusets kulmination, vi har natten med mörkret, vi har årskretsloppet med sommar och vinter. Martinus han menar att det finns större kosmiska kretslopp som också har en ljus och en mörkerkulmination som allt liv går igenom. Varför måste man gå igenom det? Jo, det beror helt enkelt på att medvetande det är någonting som ständigt måste nyskapas, återskapas. Och Enda sättet att få evig livsupplevelse det är att ständigt nyskapa medvetandet. Och Det gör man helt enkelt genom att det går gå igenom kretsloppet när det har kulminerat i ljus, allkärlek och verkligen total visdom så kommer det också till en mättnad. Man skulle kunna säga att man kan inte fortsätta att leva i ljuset i all oändlighet. Då kommer det att förblekna, man blir så att säga ljusblind. Och då uppstår det en längtan hos varje levande väsen att återigen få komma in i den fysiska världen, komma in i det vi nu tycker är mörker, men när man är uppe i de andliga högsta världarna då kommer det att te sig som ett ljus, att man längtar åter tillbaks till ljuset ner i den fysiska världen och då kommer man ner i smärta och lidande och då kommer återigen medvetandet att återskapas på det fysiska planet. Så det är så genialt egentligen. Det visar bara att det levande väsenet befinner sig i en spiralvandring och hela tiden går man mot ljuset sett från sin egen synvinkel. att Även mörkret kommer att upplevas som ett ljus när man är totalt mätt på ljuset. Tänk vilken gudomlig princip att medvetandet måste ständigt förvandlas på det sättet. Det är verkligen en fantastisk, och också lite halsbrytande kanske tankeverksamhet som man måste ägna sig åt, och väl är en av de sakerna som verkligen också skiljer Martinus från religioner och andra, just det här att förklara mörkret och lidandet. Och det är ju ett stort ämne i sig. Men vi har haft flera poddavsnitt här där vi har talat om samhället och världen, hur det ser ut idag och det som man längtar efter. Och att förstå då det som du beskriver här runat. Det här är ett evigt kretslopp, så det som förefaller oss som mörker idag och som man är mycket mätt på, kommer man en, en annan, ett annat spiralkretslopp så att säga vilja återvända till? Det kan ju man behöva lite tid för att smälta, kanske? Eller vad tror ni? Jo, men om man tänker rent logiskt så är det ju grunden, precis som yin och yang som jag tycker är en sån bra symbol också, att, att hur ska man kunna uppleva ljus om man inte har upplevt mörker? Det blir så tydligt om man tänker i de banorna att vi, vi måste först ha en kontrast till ljuset, annars så kan vi inte uppleva ljuset. Och då förstår vi också att den delen av kretsloppet är nödvändig att gå igenom allt lidande som ju också det som Martinus betonar så mycket att det är det som utvecklar också vår kärleksförmåga. Att det, allt det lidande som vi går igenom i den här perioden där vi nu går igenom den mörka delen av kretsloppet, det är också det som utvecklar vår kärleksförmåga, vår nästa kärlek, vår känsla av att medkänsla med andra som lider därför att vi har upplevt det i vår egen kropp. Och det är ju det som behöver förnyas, det kosmiska medvetandet som Martinus kallar det. Det är ju det som ska förnyas, förmågan att verkligen kunna uppleva i de högsta andliga världarna. Och där har vi ju en, en lång process där vi går igenom liv efter liv. Och då kommer man ju in på det här med reinkarnationen som är en viktig del. Det kanske du ska ta nu. <laughs> det är ingen ny tanke men Martinus beskriver det ändå på ett sätt som kanske inte liknar det vi har läst tidigare. Nej då, det kan man väl säga. Men det är verkligen grunden i, i det här eviga, eviga livet som alla har också. Att för att kunna leva för evigt så måste man också byta ut sina redskap här på det fysiska planet. För allting som är skapat är ju underlagt slitage och nedbrytning. Vi, vi ser ju också att våra kroppar bryts ner och det är ju svårt att bli över hundra år. Organen ser ut att bli trötta och man Ja, det är helt enkelt gjort så att vi ska leva en viss tid och så har vi detta med reinkarnationen då att vårt jag och vårt hela vårt medvetande, alla talanger och allting som vi har övat upp. Ja, det tar man med sig på det andliga planet och det andliga planet, där är vi egentligen hela tiden. Ande det är samma som medvetande och medvetandet och jaget har ju alltid varit osynligt. Det är alltid på det andliga planet, medvetandets eget plan. Där är vi nu, men vi korresponderar med jaget och medvetandet genom den fysiska kroppen. Och så tror vi lite grann då att vi faktiskt är på det fysiska planet. Martinus kallade det att vi är fjärrstyrda från medvetandets eget plan. Så när jaget och medvetandet har gått över på det andliga planet, den så kallade döden, så kommer vi att säga, vara där under en tid, ladda livskraftsbatterierna och vi blir till sist mätta på det. Och Återigen börjar vi på att längta tillbaks, vi blir mogna för att fortsätta livets skola på det fysiska planet. För det är på det fysiska planet som man kan verkligen lära sig att tänka logiskt. Därför att här gör det ont att tänka fel. Och så kommer man åter tillbaks, man dras, till, dras in återigen till ett föräldrapar som genom samlaget då utlöser sådana krafter, elektriska krafter att man kan inkarnera hos det föräldraparet. Och Här ser man skillnaden också, här kan man liksom inte gå bakåt i utveckling. Och, på något straff att kunna inkarnera som ett lägre stående väsen eller djur. Utan här är verkligen reinkarnationen progressiv. Man plussar hela tiden på och man går framåt i utvecklingen. Från inkarnation till inkarnation utvecklas man både i moral, kärlek och intellektualitet. Här är vi inne på ett jätteintressant område. Reinkarnation tillsammans med moral, där konsekvensen blir ju av den här inkarnationen då och moralen då att vi ska lära oss av, av de här misstagen som vi gör. Som man gör som en inte färdigutvecklat levande väsen. Då. Att vi helt enkelt ska ändra vår livsinställning så tillvida att vi inte ska utgå från oss själva i första hand utan se till helheten. Och Betyder det, då att man, man tar med sig då de här gjorda erfarenheterna för att så att säga vidareutveckla dem nästa gång man återinkarnerar? Då. Ja, men visst Lars, det är ju så att vi har inte bara de här fysiska generna i DNA som har, innehåller kanske en viss information, utan djupast sett så skapar vi hela tiden här nu talanger som finns på det andliga planet. Martinus kallar det för talangkärnor och de tillhör ju den här odödliga sidan i övermedvetandet hos oss. Och där kan man säga att det är en ständigt påplussning. Varje ny talang som du tränar i musik eller i moral, eller allt, allt kommer liksom att byggas upp, dessa talangkärnor, energi, energicentra i ditt övermedvetandet som du tar med dig från liv till liv. Nu kan man väl säga att det är inte alla gånger som du tar med dig alla talanger, för vissa talanger liksom vilande och sovande. Men det som man gör i varje liv det är att man siktar in sig kanske på vissa sidor av sig själv som inte är så färdigutvecklade så kan man jobba på dem återigen i ett nytt liv och kanske putsa på sin talang att kunna vara en human medmänniska, vara väldigt kärleksfull eller någon annan talang som man gärna vill utveckla. Så på det sättet så skulle man kunna säga att vi har många dolda talanger som vi inte har uppe till ytan just nu utan det vi, vi putsar helt enkelt på någonting som är, är viktigt för oss att utveckla i varje inkarnation. Toppen av ett isberg kan man väl kalla det, eller hur? Ibland. Ja, det verkligen. Med oss. Jag tänker också, själva tanken på den inkarnationen är ju som sagt ingen ny tanke men det har ju inte varit någon beståndsdel av de västerländska stora religionerna, även om det kanske har funnits i mindre grupper. Och det är ju inte heller någonting som naturvetenskapen idag överhuvudtaget är intresserad av att fundera på, tänker jag. Reinkarnation eller medvetande utanför kroppen. Och hur kommer det sig då, skulle man kunna undra, varför minns vi inte då våra tidigare liv? Då skulle vi ju veta det. Hur kommer det sig att vi inte kommer ihåg det här? Vi kanske påminns om det, precis som du nämnde, du Men det är ju, de flesta av oss kan man säga minns inte våra tidigare liv. Men det kanske är bra. Det är nog bra. tror jag också, för Om vi skulle komma ihåg allt som vi har gått igenom tidigare... liv, och Det kanske vi gör ibland, glimtvis. Men då skulle man kanske också leva allt för mycket i, i det som man upplevt tidigare istället för att få in nya livsupplevelser. och det finns ju människor som är väldigt intresserade och kan gå tillbaka och, se, men, och letar upp människor som de har känt i tidigare liv. Men det kan också bli att man inte hinner leva så mycket det här livet och varje liv har ju ändå någonting att ge oss, tänker jag. Och jag tror också det som Martine säger är ju det att vi har gått igenom mycket lidande och om vi bara skulle hela tiden se allt det där hemska som vi har gått igenom så skulle vi kanske också tappa livsmodet lite grann. Det som vi har med oss är ju Just det här som han säger att vi utvecklar från liv till liv, den här förmågan till medkänsla, Och som ju är början till det som man också i bibeln kallar för nästa kärleken, alltså Där vi älskar alla människor, vi älskar livet, vi älskar allt som vi möter. Och det är ju någonting som vi behöver många liv på oss att utveckla mer och mer. Men det som Rune var inne på tidigare, att djupast sett så är vi ju andliga varelser som manifesterar oss i fysisk materia. Och det här med reinkarnationen då, Anne, är den, kommer det alltid förekomma reinkarnation? Eller? Nej, det, är ju, det här är ju också någonting som Martinez går in på, att vi så länge vi behöver leva i den fysiska världen så kommer vi att reinkarnera i en fysisk kropp. Men när vi så har kommit så långt att vi får kosmiskt medvetande och vi behöver egentligen inte lära oss av våra misstag längre, vi kan leva i den andliga världen, då upphör ju också den typen av reinkarnation, och det är då vi fortsätter i den andliga delen av kretslopp, som Martinus beskriver det. Men även där kommer vi väl att manifestera oss i någon form, vad jag förstår? Ja, han säger ju att vi kan välja olika, hur vi vill visa oss för varandra. Så att där kan vi också skifta kroppsform hela tiden, och kanske att vi också, när vi kommer ända upp i salighetsriket, innan det är dags att gå ner igen i den fysiska världen, så kanske vi faktiskt inte alls har någon manifestation utåt, utan vi lever då bara i våra minnen från hela kretsloppet, beskriver han. Och det där kan ju vara lite svårt för oss att föreställa sig, för det är liksom så långt bort från var vi befinner oss nu i kretsloppet. Man kan ju tänka sig ändå att eh, när vi har kommit så pass långt att vi har kosmiskt medvetande och lever på det fysiska planet här på jorden, ett, ett riktigt kärleksrike, fredsrike, Martinus kallar det för det riktiga människoriket på jorden. Då kommer vi naturligtvis också på sätt och vis att vara inkarnerade med vårt jag och vårt medvetande. Vi kommer att leva i fred, vi kommer till, till exempel att leva bara på frukter säger Martinus. Vi kommer inte att ha någon dräpande princip i kosten. Och där är vi också på sätt och vis inkarnerade. Men säger han, där kan du själv välja att inkarnera genom att du hjälp av din fantastiska koncentrationsförmåga, din höga moral och så, kan du materialisera en fysisk kropp som du med ditt jag och ditt medvetande bygger upp och du ser verkligen fysisk ut, har du har en fysisk kropp som, som är på det fysiska planet men då har ju också reinkarnationen förändrats, då är du herre själv över att du kommer åter in i köttet, du är inte beroende utav ett föräldrapar längre så att säga men det är ju den här första delen då är på, på det fysiska planet, när man är riktiga människor. Vi kanske skulle passa på här då i den här podden att bara kort nämna de här sex rikerna som Martinus talar om. För nu när Du var inne på och Ibland har vi en kropp, och sen har vi inte det, och sen kommer vi gå tillbaka till det och sen... Vi ser Runt omkring oss idag så ser vi ju ett antal livsformer som ser väldigt olika ut. och Man kan fundera på hur de upplever världen, hur mycket man upplever. och så vidare. Så vidare. Vi kanske skulle be er att beskriva lite kort hur ser ett sånt här kretslopp ut som ju Martinus kallar för spiralkretslopp. Det är ju väldigt stort. Mm, man kan ju börja då i kanske och det beskriver Martinus ju som när vi är så trötta både på att uppleva i den fysiska världen, i de andliga när vi har upplevt så mycket och vi har varit i den, ja, i den gudomliga världen, kallar han det, där vi är som mest ett med Gud och där allt är ljus, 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 att då kommer den längtan att gå in i sin egen minnesvärld. Han kallar det för salighetsriket för att det är tydligen en upplevelse av total salighet och att gå igenom allt det som vi har upplevt tidigare. Och då kan även det som vi, har, som vi nu upplever som lidande ju, ju upplevas som salighet, och har de minnena blivit till guldkopior, kallar han det. Men där kan vi ju inte heller stanna evigt, för till slut så tar ju det, den kraften också slut, att vilja uppleva det. Och då kommer just den här längtan att uppleva igen i den fysiska världen. Och Det allra första som kommer liksom ur det här salighetsriket beskriver han som elden som sen svalnar och blir till det som vi kallar för mineralriket. Och då är ju de levande väsendena fortfarande dagsmedvetet på ett andligt plan. För mineralriket, stenarna, och har ju ingen upplevelse egentligen i den fysiska världen. Han beskriver det till och med att den där extasupplevelsen i salighetsriket är så stark så att det skapar den energi som sen blir till mineralriket. Det där är ju någonting som man, jag tror man kommer att forska på mycket mer i framtiden, det är ju inte så helt lätt för oss för att förstå. Men mineralriket utvecklar sig också långsamt och De väsendena längtar ju efter att få uppleva den fysiska världen. Och Där kanske man kan se en övergång in i växtriket som är nästa rike. Det skulle man kunna säga kristallbildningen. När vi tittar på ett fönster på vintern och man ser hur kristallerna liksom växer upp på fönstret så kan man se att det finns en antydan till en ny livsform. Och växtriket har ju en upplevelse i den fysiska världen men den är väldigt primitiv. Det är mer som en aning, beskriver Martinus det. Men en längtan efter att få uppleva mer och mer. Och den längtan blir ju då till slut att man blir ett djur, där man blir befriad från rötterna, man kan liksom röra sig fritt. Och man får uppleva mer och mer i den yttre världen, för det är verkligen den längtan att uppleva utåt i världen. Och då är ju dagsmedvetandet också i den fysiska världen, och man upplever smärta och lidande men också lycka och glädje när man jagar någon, men när man själv blir jagad och uppäten så är det kanske inte lika roligt. Men det är just det där lidandet då som också utvecklar djuret över en lång, lång, lång period. Så att de djur som vi har på jorden nu, det är... När vi var djur en gång i tiden så såg vi ju helt annorlunda ut. Men det kan ju även Darwin då beskriva, just den här utvecklingen när vi blir mer som apmänniskor, människoapor, och sen går det över mer och mer till att bli människor, det som Martinus kallar oss för jordmänniskor för att vi lever på jorden, men vi är inte riktigt färdiga riktiga människor än och det är ju där vi befinner oss nu i utvecklingen, allt det lidande och det som vi lär oss, det som vi utvecklar också, vår intelligens, det är ju den. För i växtriket är det ju mera aningen, alltså, man kan säga instinktenergin kallar han det och i djurriket så är det mera energin den explosiva energin, den dräpande kallar han den också, men vi behöver ju också den energin för att kunna manifestera någonting och känsloenergin som utvecklas sig där också, att kunna känna och uppleva mer och mer. Och kombinationen av de känslorna, känsloenergin och tyngdenergin, är ju det som ger oss kraft att kunna röra oss, både fysiskt och även i tankarna. Men så kommer ju intelligensen att utvecklas mer och mer i människoriket och när känsloenergin och intelligensenergin kommer mer och mer i balans så kan vi också börja få det som Martinus kallar för intuitiva glimtar, kosmiska glimtar där intuitionen utvecklas. Och då när vi får så småningom det som han själv då fick i 30-årsåldern, det här livet, kosmiskt medvetande, då har man intuitionen under viljans kontroll, beskriver han det. Och då går vi över till det riktiga människoriket, där känsloenergin dominerar och där vi alla är kärleksfulla och en del i den fysiska världen men där går vi också över i den andliga världen. Och därifrån går vi sedan vidare i visdomsriket där intelligensen just dominerar den energin. Och sen upp i den högsta världen kan man kanske kalla den, och den gudomliga världen där intuitionen dominerar. Och så fortsätter det då i en, i en evig spiralutveckling och det är ju ganska långa tidsperspektiv som man förstår så det kan vara lite svårt att hänga med där men det är i alla fall bilden av utvecklingen den, som gör det möjligt att livet är evigt. just. Ja, som du är inne på, att livet är ju evigt, och det slår ju Martinus fast. Det ställer det bortom alla tvivel, och då får ju det här begreppet döden... Det, får, det förlorar ju sin, sin, sin ursprungliga så att säga, betydelse. Det är ju faktiskt lite av en revolution. Man får, när, människan, när vi då, människor, upptäcker att det förhåller sig så här då kommer också vårt förhållande till, till döden att förändras. Ja. Vad tänker du om det? René? Ja, Han säger det också att i framtiden så kommer det inte alls att bli denna stora förlust utan det kommer att utveckla en sån känslighet med intuition och medkänsla att vi kommer att känna att de döda så att säga verkligen finns nära oss och redan idag så känner många när ens smak eller mak eller något gått bort att de faktiskt existerar. Jag tänker på Ingmar Bergman berättade när hans sista fru Ingrid Bergman dog, så berättade Ing Ingmar också att han fick väldigt mycket råd utav Ingrid. Hon var liksom med där på Fårö och berättade om saker och ting så han, han var lite förvånad över det också. Han funderade ju mycket detta med döden, Ing Ingmar Bergman också, men det är många som upplever det när man har levt länge tillsammans att de verkar finnas kvar. Man kan till och med föra en viss samtal med dem i ens indre. Så döden kommer verkligen att få en ny definition. Man kan säga att döden är livsnödvändig. och Det har ju att göra med, tänk om vi skulle måste fortsätta med att ha en utsliten kropp och måste hålla på med amput jag säga, transplantationer, man ska försöka att förlänga sitt liv och så vidare. Men i framtiden så kommer vi att se det på ett annat sätt, att döden är ju egentligen ingenting annat än att skifta organism. Man lägger av sig sin beklädnad, man går över på det medvetandets egen plan och när man kommer tillbaks så får man återigen tillgång till en ny beklädnad, en ny fysisk kropp som är ny och fräsch och som man återigen får göra upplevelser på det fysiska planet. Så ja. Den här utvecklingsprocessen som det levande väsendet går igenom, det beskriver Martina också väldigt tydligt, något som man kallar för karmalagen, som man väl kan se som en slags konsekvenspedagogiskt redskap. Och Jag tänker när döden förlorar sin, sin tidigare så att säga, roll. Att det finns alltså ingen död egentligen. Då skulle man ju kunna tänka så här, att ja, men då spelar det ingen roll, då kan jag ju göra i stort sett vad som helst. Ja. Att, men alltså, det är ju just när det gäller karmalagen där, så, så är det ju en väldigt central del i Martinus kosmologi som det gäller att få, få kläm på och förstå. Ja, men det är som du sa, Lars, att det är verkligen, jag brukar säga att karmalagen är, är en slags kärlekslag och du nämnde så fint också att det är livets egen pedagogik. Hur skulle Gud kunna skapa evigt liv och skapa en pedagogik om det inte hela tiden var en feedback, att vi hela tiden fick tillbaks det vi sände ut. Det går inte att skapa ett universum på något annat sätt. När man inser det så ser man vilken oerhörd kärlek det finns till detta du sänder ut tankar, handlingar, de kommer tillbaka, du får feedback. Du vet, helt, du får känna i, ditt, i din själ och din kropp. Hur bra var det här? Gjorde jag rätt eller skulle jag ha gjort på ett annat sätt? Det är livets pedagogik och det är verkligen karma. Lagen är verkligen ingen lag om om straff utan det är verkligen orsak och verkan som på ett oerhört fint sätt lär oss genom våra egna upplevelser. Och då kommer man också att bli ja, mycket mera medveten skapare av livet, man tar ansvar. Och, och varför, varför tar man då inte självmord om man, om man nu tycker att ändå kanske att livet på det andliga planet är mycket mycket kärleksfullt och ljusare? Jo, men det beror ju också på att vår medkänsla med även med de levande väsena i mikrokosmos vi känner kärlek till allt och vi vill verkligen inte förminska livet för någon, inte ens i våra kroppar. Och Då ser man ju också till att man verkligen försöker att leva sunt på det fysiska planet så att man kan ha, att, man, att ens kropp blir ens tempel som det är tänkt att man vårdar också de sakerna. Så att vi kan leva så länge man kan på det fysiska planet, ett ansvar. Jag tänkte precis på det när du nämnde mikrokosmos. för De som känner till er bägge har varit på era kurser Ann och Rune vet ju att ni också är väldigt engagerade även i, i hälsa och välbefinnande. Och Martinus talar ju faktiskt om tre olika slags kosmos, kan man säga. Makrokosmos, mikrokosmos och mellankosmos som nog är kanske en ny term för en del personer. Och En konsekvens av det som... Ni har pratat om och den här omtanken och ansvaret. Det är ju också att det här ansvaret och omtanken ska gälla då, inte minst mikrokosmos. Det kan man prata mycket om. Mm. Men just den här omtanken om mikrokosmos, på vilket sätt kan man, börja, kan man börja odla den? Ja, det kan man ju göra med hjälp av att läsa den här den eviga världsbilden 5, i och för sig, där Martinus har kommit med så fantastiska symboler där han visar just på livet inuti vår organism, att få en känsla av att ja, våra organ, vårt hjärta, kanske speciellt att det är levande, att vi faktiskt upplever just genom hjärtat och lungorna, att vi har dem, den här tacksamheten även när de fungerar så kan vi ju vara tacksamma. Det är oftast när, vi, när de inte fungerar som vi blir uppmärksamma på dem, men vi kanske också innan dess kan se att den där omtanken om våra inre organ, alla inre organ egentligen, är levande. och Det säger man väl kanske i och för sig inom naturvetenskapen också men att de också har ett medvetande, att de har en upplevelse inuti oss. Det är ju svårt för oss att förstå. De, vi tycker det verkar så trångt där inne, ska de ligga där och skava mot varandra. Men så som han beskriver dem i den här femte symbolboken så ser ju de i sitt perspektiv helt annorlunda ut. Och där kommer ju den här svåra perspektivprincipen in som vi kanske inte ska gå in på nu, men han beskriver där med bilder hur hela vår kropp egentligen är som ett universum. Och om man skulle kunna göra sig så liten så att man kunde gå ner i sin egen kropp och sätta sig på en liten elektron som vi kan, inte ens kan se med våra mätinstrument här i den fysiska världen. Och då är den här elektronen som ett jordklot och så sitter man där då, så liten på den där. Och när man då tittar ut i sin egen kropp, i sitt eget universum, så ser man en stjärnhimmel precis som vi ser när vi tittar ut på himlen. Och den upplevelsen tror jag är rätt speciell när man kommer in i det, att allting är levande och att vi faktiskt ju också då blir tvungna att tänka efter men vem lever vi? Då kommer den här stora makrokosmos in. Och mellankosmos är ju det som vi upplever som vår dagliga upplevelse, alltså människor, och djur och växter. Och, men att de här tre kosmosen hela tiden är, ger liv till varandra men också är livsmöjligheter till andra. Så att vi är ju som en gudom för vårt universum. Allt som vi gör, allt som vi tänker, allt som vi upplever, allt som vi äter är också en viktig del. Allt det där skapar liksom livsupplevelser för alla väsen. Inte bara organen utan det är också cellerna, och de molekylerna, och de atomerna och ännu längre ner. Allting är ljus, säger han ju också. Allting är solar med som atomkärnorna med elektroner som kloten runt om. Och att allting är elektriskt, säger han ju också. Allt i hela den andliga världen är ju elektromagnetisk, så att våra tankar påverkar ju hela vår tillvaro så starkt. Och det har väl många börjat fundera över och upptäcka, men samtidigt så är man ju lite slarvig med sina tankar. Här kommer vi in på ett, ett område när det gäller moral också. Vem vem och vad har man ansvar för? Mm. När Martinez utvidga perspektivet, att allt, allt är levande, vår kropp består av levande väsen. Och här är också en annan intressant sak, när vi pratade tidigare om det här med karma, och smärtans funktion, eller mission, om man ska uttrycka sig, mm. som ju är en signal i allra högsta grad, både mental och fysisk smärta, när, när man är säga, på av, avvägar, när man har gjort mindre kloka val, eller konsekvenser av beteenden. Så att där, där förklarar han ju också på ett bra sätt. Menar, ingen vill ju ha ont, och, vare sig fysiskt eller psykiskt, men att det finns en inbyggd som en faktor i den här konsekvenspedagogiska mm. undervisningen som vi har. Så att där får man också förklaring på, på det. Mm. Och att vi till syvende och sist, med utvecklingens gång framåt, kommer att kunna kontrollera större och större områden av vårt medvetande, och följaktligen också reducera smärtan och byta ut den mot glädje och välbefinnande. Det är ett fantastiskt intressant framtidsperspektiv som som, du säger, som kommer att forskas mycket på. Mm. Det är väldigt intressant. Och jag tror det var tur att jag i början nämnde här att vi tänker oss det här som en serie med kosmologi i fickformat. För att det börjar bli dags för att runda av det här samtalet fast jag själv känner och hoppas att vi kan förmedla det, trots att ni inte kan se det här rummet där vi sitter, att det finns en oerhörd inspiration och koncentration här inne som gör att jag skulle kunna lyssna och samtala om det här hur länge som helst. Men vi hade de här frågorna vi började med. Var kommer vi ifrån? Vart är vi på väg? Vad är liv? Och kanske den här frågan då, vad är meningen med livet? Har vi svarat på det, tycker ni? Det är Det en sån stor fråga därför att den är verkligen beroende av någonting som vi ska komma in på senare också, perspektiv. För att egentligen så är det viktigt när man tar en sån stor fråga också att säga att ja men vi kanske ska utgå från perspektivet där vi jordmänniskor faktiskt är idag. Det är det viktigaste svaret egentligen. Vad är meningen med livet för oss jordmänniskor där vi befinner oss? Och där är Martinus väldigt, väldigt tydlig att vi är på väg på en vandring bort från djurriket och vi är på väg mot ett nytt rike. Riktiga människor kallar han det för, människor, fredsväsen som kan älska allt och alla. Så man får verkligen komma ihåg att alla dessa krig och katastrofer som vi gått igenom från inkarnation till inkarnation. Meningen är att lidandet ska omskapa oss till att inte nännas göra andra illa, inte att minska livsglädjen för någon. Jag tycker att det är kanske ett bra svar till att börja med för oss här här och nu. För oss här och nu. Ni har ju nämnt också att Martinus har lagt upp sin sin världsbild också på ett pedagogiskt sätt för oss på flera plan. Vad tänker du Anne, vilka, vad ska vi mer ta upp nästa gång när vi ses? Ja, nu när vi pratade om, om att ta hand om sitt mikrouniversum så tänker jag att det här med vegetarismen är också är en viktig fråga och det kan, tycker jag nog att man ska gå in i. För det tar ju Martin det tycker jag han vill också vara en av de viktiga frågorna för att han skrev väldigt tidigt också den lilla boken Den idealiska föden. Och sen får vi se vart vi vindlar vidare, för Martinus har ju lite grann också det här i sitt verk, de här sju stora böckerna, Livets bok, att han går lite fram och tillbaks från det ena till det andra och tar lite avvägar. Så alltså det är någonting med den här vandringen genom livet, genom kunskapen och genom kärleken som jag tror är en viktig aspekt av kosmologin. Ja, och toleransbegreppet kommer vi att komma in på då, kan mm. jag tänka mig samtidigt, efter att vi ska lära oss att utveckla tolerans mot sådana saker som vi inte kan tycka om mm. riktigt. Va? Mm. Och det är ju en, precis som allting annat när det gäller det här, det här tänkandet, så är det en fråga om en utvecklingsprocess. Så det har vi all anledning att, att återkomma till, hur man ska förhålla sig till olika saker. Och där kan man få en väldigt, väldigt stor hjälp genom Martinus tankevärd. Det ser vi fram emot. Och Då sätter vi lite motvilligt punkt för det här första samtalet. Kosmologi i fickformat, del 1. Vi säga. Vi vill tacka så väldigt mycket, jag och Lars, för att vi fick komma hit till er, Anne och Rune, här på Martinus Center Ekerö. Tack så hemskt mycket! Ja, ja, tack tack själva. Mm. Och på återhörande!